Hej allesammans och välkommen till en ny video. Idag tänkte jag lära ut hur man kastar en anhyzer. Vi står ungefär 65-70 meter från korgen. Och när jag kastar anhyzer så brukar man liksom dra den lätt nerifrån och upp. Eller så använder man mer underarmen. Så att man kan lyfta upp den så. Så att nu ska vi dra den och kasta här. Ska jag göra en hyzer så går man också ner, men då istället för att gå upp så drar man upp disken. Det är ganska nybörjarkast man brukar göra, att man kastar mycket den rörelsen. Så det ska vi göra nu. När man ska göra det raka kastet så är det självklart att man ska försöka vara så rak rörelse som möjligt. Men det gäller att ha armen väldigt nära kroppen också. För en nybörjare är oftast här ute och kastar. För de tror att man ska kasta bara med handleder. Men jag skulle säga rak och nära kroppen. Så det kan se ut så här då. Och dra igenom, det är det viktigaste jag brukar säga. Det är viktigt att dra igenom kastet. För om man inte drar igenom så kan spridningen bli enorm. Det var lite små tricks och tips. Så det är bara att skriva vad ni vill ha som topic här framöver. Så tack så mycket för att ni kollade. Så ses vi på banorna. Säsongstart nästa vecka. Hoppas vi ser dig i Västervik. Ha det bra. Så ses vi.